God afton allihopa. Håkan Bergmark här. Ja, det är ju inte så kul att vara ukrainare för närvarande. Och ni som visar ett support, bland annat Muharrem Demirok som är ordförande i Centern, har fortfarande på Twitter en Ukraina-flagga i sin profilbild. Det kan man ju tycka är helt okej. Men det är nämligen så att det här inte är alls som västmedia föreställer oss. Jag tänkte jag skulle dela en grej här. Hur det ser ut och varför det här egentligen, det här kriget måste ta ett slut. Och det enda sättet det kan ta slut, enligt mig, det är att NATO och USA, Sverige, slutar skicka vapen till Zelensky. Så här ser det ut hittills. Jag ska plocka upp en bild här. Se om vi får upp den. Så där. Det här är då förlusterna hittills av de ukrainska militära styrkorna. Där kan ni se 441 flygplan, 238 helikoptrar. Och då kan man ju utgå ifrån att även då personer har omkommit i de här flygplanen och helikoptrarna. Drönare 4563 och luftvärnsraketer 424 stycken är förstörda. 9841 stridsvagnar. 1122 raketavfyrningsramper. 5071 artilleripjäser och 10856 militärfordon. Och då inkluderar det alltså stridsfordon 90 som Sverige har skickat ett helt gäng och även tränat ukrainska soldater på hemlig plats i Sverige hur man använder stridsfordon 90. Och så efter 3 veckor skickar de tillbaka till döden. Ja, och det här verkar den svenska regeringen som vi tog upp i lunchklubben idag har ju nu godkänt att placera amerikansk och NATO-trupp på svensk mark. Och vansinnet fortsätter och ingen någonstans försöker, inte ens gör en trevare till att förhandla ett slut på det här dödandet som sker inte så långt ifrån våra lands gränser. Det var allt jag hade på en sån här lördagkväll. I morgon bitti. Klockan 10 så kommer vi att ha en diskussion, en panel live på min kanal. Jag har bjudit in Roger Richthoff. Jag har bjudit in TV-Tim Borgqvist. Och några till, Thomas Jutarnäve. Öystein Rönne kommer att vara med. Så håll ju check efter det imorgon söndag den 11 juni så kommer vi att belysa de här ämnena ytterligare i den diskussionen och alla är välkomna. Ha det så bra så hörs vi utan igen. Hej!